Hej hej! Jag är i Gördalen. Det betyder att jag är tillbaka på Södra Kungsleden. Vi har gått härifrån till Sälen. I år tänkte vi ta oss åt andra hållet och förhoppningsvis komma till Grövelsjön. Det är inte alls lika kallt som när vi började för 2 år sedan, men tyvärr säger prognosen att det ska regna i 2 dagar från och med i natt. Så ja, vi börjar och så får vi se vad det tar vägen. Fina restaurang Bystugan var öppen på en måndag. Det är väl för att det är jägare i byn så här års. Så här har vi suttit nu några timmar den här kvällen. God morgon! Vi prickar ganska trist väder, även fast det inte regnar exakt nu. Det var skönt. Vi kommer snart gå upp i molnen. Och vi får se hur det blir och hur långt vi går idag. Det är lite synd att gå fjällbiten i molnen. Men vi travar upp på Drevfjällen i alla fall. Till slut gav jag upp paraplyet. Det var inte för att det gick sönder. Det var för att jag inte orkade hålla det. Så det var kallt. Nu har vi kommit fram till Drevfjällstugan. Den är för rast bara, inte för övernattning. Så vi tar en lunchpaus här. Det har nästan slutat regna. Nu har vi kommit fram till dagens mål, Idpersätern. Ser fint ut. Jag måste ta reda på vad det är för hus som finns här egentligen. Där är nog raststugan. Och så här ser det ut inuti när vi har spritt ut oss. Kaminen håller på att värma upp oss. Vi har ställt upp tältet runt knuten för det här är inte heller någon övernattningsstuga. Men vi kan ju åtminstone sitta här tills det är dags att gå och lägga sig. Vi har lite svårt att förstå regeln som säger att man inte får sova över i stugan. Men här hittar vi en bra tältplats. Så där sover vi. God morgon! Vi lämnar Idpersätern. Det regnar inte på oss nu, men det regnade hela natten. Och det gör att vi vet att den senaste väderprognosen inte stämmer. Så vi har ingen aning om vad vi väntar oss idag. Vi fortsätter norrut. Kanske Busjön idag.
Det är en magisk tystnad här på myrarna. Nu gissar jag att kameran plockar upp dagens första vindpust. Och sen har vi ett vattendrag i fjärran. Men det är en fröjd för öronen. Vi valde att följa vårt GPX-spår och inte det som var skyltat Södra Kungsleden. Men nu provar vi andra vägen, för det här var lite knöligt. Det känns faktiskt som vi är på en omdragning. Det finns nästan ingen stig och det är nya fina markeringar. Vi får hoppas att det här löser sig. Vi ska över samma bäck till slut ändå. Oj, vilken fin bro jag ser nu. Det var ju mycket bättre. Verkligen en mycket bättre bro längs den markerade sträckningen. Den som går söderut bör svänga höger. Här vid den här tomma pinnen. Annars får man vada den där bäcken. Det är klart det går väl, men det såg rätt onödigt ut. Vi har måttlig tur med våra korta kalfjällspassager. Igår när vi gick över Drevfjället så var det kraftigt regn och hård blåst. Och nu när vi går på kanten av Gråhön så är det dimma och ett lätt regn. Superfin stuga vid Röskåsen. Tältängar. Vi har kommit till Röskåsen för lunch och kan ni fatta, det här är en övernattningsstuga med 6 sängplatser. Det finns kök med gasolspis och diskhinkar och en kamin och gott om ved i vedboden. Som sagt, apropå de här övernattningsreglerna. Du får inte sova här. Men om du sover här så kostar det 200 kronor. Vi är ute på en lång träskvandring. Men det är vackert. Och nu har vi kanske sett det sista regnet också. Nu börjar solen kämpa på, man känner det på värmen. Att solen vill igenom dimman och molnen här. Där kan man nog se den till och med. Kommer snart. Att följa Södra Kungsleden genom Drevfjällens naturreservat, det är ingen fjällvandring. Det är en vandring i fjällnära skog. Men så vackert. Lilla Busjökojan var lite primitivare än Röskåsen, minst sagt. Det är ju den informationen vi inte har. Vi hade tänkt följa reglerna här också och tälta. Men det är bara träsk runt omkring. Det går inte. Så nu bor vi inomhus. Med stampat jordgolv. Jag ser faktiskt inte ens någon förbudsskylt. Och fart på kaminen är det.
God morgon! Vi lämnar den enkla men mysiga Busjökojan. Och så fortsätter vi norrut förbi Flötningen. Och sen får vi se. Det blir en tältnatt i natt antagligen. Och vi hoppas på att vi hittar någonstans bra där vi kan ha den. Nu måste du ju gå och lyssna på tystnaden. Jag tror inte filmen kan fånga magin som är här just nu. Statusen på spängerna, de som finns, är onekligen sådär. Och där lämnar vi Drevfjällens naturreservat. Och kanske då den finaste biten naturen bakom oss. Ja, nu vet vi inte om vi har missat någonting. Det var fina orangea markeringar ute på stora vägen till Flötningen. Och sen skulle vi enligt spåret och kartan svänga här. Men här finns inga ledmarkeringar alls. Så nu hoppas vi väl bara att vi kommer fram här åtminstone. Ja, det skulle vara både sommar- och vinterled här. Det finns ingenting. Och sen ska vi svänga in i skogen. Så då gör vi det vid det här röset. Mycket märkligt. Det finns en fin stig att följa. Men den går inte som på kartan. Det blir jättebra nattkvarter här vid Skärvagan. Där vi kunde ställa upp tältet. Så finns det en fin bäck bara 50 meter bort. Vilken märklig kväll. Högsommarvarmt. Härligt. Och lärdomen efter Flötningen här, det blir ju helt enkelt att leden inte är utmärkt längre. Så nu går vi på vårt GPX-spår. Det är mycket väg framöver. Men vi håller tummarna för att vi kommer till Grövelsjön. God morgon! Väderprognosen den senaste vi såg sa att det var 11 grader på natten som kallast. Men vi tror inte riktigt på det. Det här känns riktigt kyligt, men det är en fin dag igen. Vi har slagit kondensrekord borta i tältet. Vi står på genomsläpplig ganska torr hårdgjord mark. Jag torkar bort flera decilitrar och då är nog hälften kvar. Vi använder den här fina dagen till vad vi tror mest är vägvandring och så kommer vi förmodligen upp till Valdalsbygget idag.
Här är första antydan att vi fortfarande är på rätt kurs. Men som sagt, det är inte frågan om någon Södra Kungsled längre. Inte just här i alla fall. En liten stump i början idag ska vi upp och trampa på en myr igen. Och det är lika fint och lika knäpptyst som igår. Och här var det slut på det roliga. Med tanke på den ambitiösa vägen så är ju risken att vi är på väg in i en avverkning. Vi går i kanten av Bredåsens naturreservat. Och tänk om leden hade kunnat gå där inne. Och inte här. Jag gissa vad det här är. Det måste vara en vattenkälla. Här har vi Guttudalskojan. Halva stugan är uthyrningsdel. Det går att ställa ett par tält utanför. Fast det skulle kanske kännas konstigt att göra det om det var uthyrt här. Andra halvan är raststuga. Som man som vanligt kan. Men inte får sova i. Det är 25 kilometer sedan vi lämnade Drevfjällets naturreservat. Och nu går vi in i Långfjället som täcker hela området runt Grövelsjön. Och det är 3-4 kilometer som inte har varit väg. Men det är ingen biltrafik och det är tallplantager. Och det går fort. Men det är ju en transportsträcka. Här travar vi på i godan ro i fyrhjulingsspåret. Och så plötsligt är det någon som har ställt ut en knädjup sjö mitt i stigen. Det var inte snällt. Då närmar vi oss fina Valdalsbygget. Och som jag har förstått det så har djuren flyttat hem och kaféet stängt för säsongen. Raststugan är den i bakgrunden. Men vi har inget behov av någon raststuga. Och eftersom det är stängt för säsongen så hoppas vi att vi kan tälta här istället. Det kanske är lite knäppt det här vi gör. Vi lyder regeln om att inte sova i raststugan. Och sen tältar vi 3 meter från ett annat hus. Men som sagt, djuren har flyttat härifrån och kaféet har stängt. Så oavsett vilket lär vi inte störa någon. God morgon! Vi säger hej då till fina Valdalsbygget. Och så har vi bara 10 kilometer kvar ner till Grövelsjön som är vårt slutmål. Vi blev inte påkomna med att tälta här på gårdsplanen. Men i och med som sagt att man inte får sova i raststugan så är det inte helt lätt att hitta en tältplats här.
Trots de öppna vidderna. Det är knöligt och träskigt. Och är det folk här så kan man inte bo mitt på gårdsplan. Vi har en strålande sista dag också. De norska fjällen i bakgrunden drar en aning. Men det får bli ett annat år. Och så får vi ett sista fjäll innan nedstigningen mot Grövelsjön. Ljuvligt här. Och det är rena folkvandringen. Vi har inte mött en själ på 4 dagar. Och innan de här kommer så är vi uppe i 22. Men bara dagturen. Så där ja, då har vi checkat in på Sjöstugans camping i Grövelsjön. Så det är väl 1 kilometer kvar upp till fjällstation, men den tar vi imorgon när vi ska med bussen. Turen härifrån Gördalen var väl 3 mil skog, 3 mil mosse, 2 mil väg och 5 kilometer fjäll. Så som fjällvandring kanske inte så kul, men förutom vägsträckan så är det jättefint. Blötan måste man klara av. På 4 dagar mötte vi inte en enda vandrare. Vi såg 3 stycken på avstånd vid Drevsjön. Och idag, denna fantastiska sensommarlördag, sista halvdagen, mötte vi 65 personer på väg hit till Grövelsjön. Men det gör de ju helt rätt i att vara ute och knalla idag. I min värld så slutar Södra Kungsleden i Grövelsjön, men de flesta verkar anse att den går till Storlien. Så att jag hoppas vi kommer tillbaka och går norrut, kanske nästa höst eller så. Det var allt för den här gången. Ha det bra, ses igen. Hej då!